Hallolupa, vill ni se mitt super mega epic dunder monsterlag? Här är det! I mitt lag har jag den största råttan, Osmanen Dembélé och Hakimi. Bara de här två kostar typ 500 000 tillsammans. Jag har också gjort Lemmy Talk De Bruyne. Han var svindyr, jag behövde köpa typ 2 stycken 89 ratade. De var dyra. Och såklart sån som såklart så packar jag honom typ 2 dagar innan han får en team of the week. Det räcker. Men till en låglivad undersåt av en människa så skulle detta laget kanske sett bra ut. Varit decent. Men till mig, nej. Det här laget suger. För det här laget kostar inte 1 miljon. Men det är det jag vill ändra på idag. För som tur är har jag suttit och grindat ihop 27 stycken paket. En av dessa paketen innehåller 2 säsonger guldspel 85 plus. I denna videon så kommer jag få någonting bra. Och bara för att göra det lite bättre så finns det just nu Road to the Knockouts ute, inklusive en Greta Thunberg. Så nu vill inte jag snacka mer. Jag vill bara sätta igång och öppna paket direkt, mina vänner. Så om ni tycker om denna packöppningen och vill se fler sån här, tumme upp just nu. Kan vi börja med en... Oh, det där är Messi, eller hur? Det där är Messi. Ah, alla Almiron. Han är 81. Oh, fodder. Kan vi försöka få 1000 likes på denna videon? För i slutet av denna videon har jag sparat något väldigt speciellt för er. Vi har direkt ett spelpaket guld premium. Per Olof, om du bara testar. Det här innehåller minst en 80 guld rated Cam Musiala. Var inte kvinna eller Müller. Jag svär på Gud, jag kommer... Lewandowski. Das Kartoffelgespräche und Eis macht uns rauch. Vad finns det för kampanjpaket nu? EA måste släppa något. Oh my god, de har redan släppt sjuka spel. Oh my. Jag har också ett sällsynt megapaket. Det var ur detta jag fick en Ousmane Dembélé och typ någon annan Griezmann eller någonting i samma. Ja, men ge mig Neuer. Ah, det är Ter Stegen. Han måste vara typ 89, inte 87. 89! Vilken walkout! Redan är det en dubbel walkout. Det är inte en dubbel walkout. Men vi tar honom för han är tysk. Gasbechen und Eismach. Jag gick tyska i typ 6 år. Jag kan typ 2 ord. 4 dubbletter redan. Man, vad är det för start? Jag hatar dubbletter. Men som Astrid Lindgren sa, du måste diskada 3 stycken guldspelare för att packa en Neymar. Back to back. Per Olof, gör det för mig. Sällsynt megapaket. Det kan inte svika mig. Kom igen. Det här är en walkout igen. Italy. Mitt... det är ingen walkout. Om inte... vad heter han? 83. Ah, Acerbi. Yay! Fodder! Det börjar bli väldigt kul att diskada nu för tiden, boys. Jag älskar mitt liv. Eller vi kanske inte behöver kasta dem till vargarna direkt än. Vi kan kolla vad det finns SPCs och se om det går att lämna in någonting. En Bruno Guimarães. Den bästa Bruno i Premier League. Det billigaste laget kostar 85, 86, 86, 87. EA förstår inte att spelet literally kom ut idag. Standard edition kom ut idag. Ja, min broder, jag är ledsen boys, men jag kan inte göra någonting med dem. Vi ska ha paket längst bak här också. Vi har ett megapaket, är det allt vi har? Jag spelade Division Rivals typ 2 divisioner klättrade och får bara ett megapaket. Per Olof, du måste... Ja, det här är en walkout. Sommer, är han bra? Nej, det är Burki. Han måste vara 85. Eller 86. Eller 87. Wow! Yo! Killen har verkligen steppat upp. Ej, 87 är respektabelt. Det är en till målvakt. En tysk sådan också, men vi tar det. IE nu, ärligt talat. Jag behöver bara en spelare som faktiskt är bra, som jag kan ha med i typ titeln eller någonting. Ställs som guldspelare 85 plus. Det här är bara en. Det här måste vara walkout. Det kan inte vara något annat än Busquets. En Rodri. Rodri 89! Yes, yes! Det där är så bra walkout. Kan det vara 2 stycken? Det är inte 2 stycken. Det är inte dubbel walkout. Aldrig i livet, man. Espanol. Det var ingen dubbel walkout för det innehåller bara en spelare. Per Olof från pepparkakeland. Per Olof vi kommer hand i det i Glacias. Ja, ah, det är glassbilen. Det är dubbletter, varenda himla paket. Vad har de emot mig, ärligt talat? Men det är åtminstone bytbart, så jag är inte så ledsen. Det här är det enda paketet vi har kvar. Tills jag kommer visa det sista paketet som är ännu sjukare än detta. Men först... EA Sports nu. Hela mitt släktträd har lett upp till denna stunden när Per Olof sitter och öppnar ett 2 spel 85 plus. Det måste vara en walkout. Det måste vara en dubbel walkout. Det måste vara en ikon. Det är Haaland.
I feel very good. Okej, okay, du måste vara en ikon, det är Haaland. Men... För han har specialkort nu, så det är inte Haaland. Men jag trodde också att det... Vi har åtminstone många walkouts. Åtminstone inga dubbletter heller. Efter den packöppningen finns inte jättemycket vi kan byta ut. Jag antar att vi kan ta in en Rodri. Den ger lite mer kemi. Son förlorar kemi och typ tar stegen i mål. Men det ändrar inte kostnaden jättemycket. Så det är därför vi kommer öppna det bästa paketet i FIFA nu istället. Mina vänner, sakerna jag har gjort för att ha fått detta paket ni kommer se nu, mina vänner. Det är inte vackert alls. Om vi går in i milstolpar så har jag suttit literally hela dagen. Jag tror att jag har spelat typ 7 matcher idag. Jag har gjort 250 mål. Nu när jag säger det ut högt liksom, out loud, så låter 250 mål inte jättemycket. Men det har tagit lång tid. Vi har i alla fall ett 100 go pack. Man kan få ett 100 go pack för att göra 250 mål, vilket är exakt vad jag kommer göra på Per Olof to Glory serien avsnitt nummer 2. Om ni har missat det så har jag startat serien nu, boys, så gå och kolla den. Men man kan också få ett 100 go pack till bara för att göra, oh my god, 400 mål i mina passningar. Det är en scam. 400 mål i mina passningar. Du kan inte svara dig. Jo, boys, om ni vill ha coins att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på usevebuy.com. Det är de absolut snabbaste och billigaste. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SQUAR för 5% billigt. I alla fall, nu kör vi 100 go pack. Det här måste ge mig någonting. Det här bara måste ge mig någonting. Jag vill inte spendera FIFA-peng idag. Jag kommer bli galen. Okej, EA, jag spenderar FIFA-peng idag om jag får en 90 rated här i detta paketet. Då spenderar jag FIFA-peng. Då köper vi det dyraste paketet i kampanjbutiken. Boom, Per Olof, kom igen. Bara grå bakgrund, ikon Ronaldo. What? Det är Bernard. Åh, vi har så många walkouts. Men det är typ inte ens... Kan det vara en dubbel? Ge mig en dubbel, kom igen med dig. Ja. Det är inte en dubbel. Det är typ värt det. För jag menar, en walkout ändå, det är ändå svårt att få. Han kostar ingenting, min broder i Kristus. Hur får vi inte, fick vi någon över 83 förutom hon? Nej, det får du inte. Okej, boys, efter mycket om och men, dittan och dattan och bittan blattan och så har vi kommit fram till att detta laget exklusivt Kamavinga nu kostar ungefär 900k exklusivt mittfältare. Vilket betyder att om vi får en mittfältare som kostar 100k, så är detta laget värt 1 miljon. Och det är det jag vill ha. Men vem ska vara här? Jag menar, jag har Musiala på bänken. Och han kostar ungefär, han kostar 80k eller någonting. Men han får ju, alltså i och för sig han får, han får ändå kemi till steken. Men det känns lite konstigt att ha två stycken cams i detta laget. Vi har redan fått så många walkouts idag, men jag vill se om jag kan koka upp någonting med dessa guldspelarna i SPCs. Se om det finns någonting alls. Vi har fortfarande, jag tänker inte röra honom. Vi har Maddison, som om jag gör Maddison så länkar han till Son. Och jag tror att Maddison kostar 100k. Hans SPC kostar 40k. Wow, det var inte ens i närheten av vad jag tror att han kostade. Okej. Och dessutom är han också en cam, så det kanske är lite onödigt. Istället borde vi nog göra marky matchups. Säg till mig redan nu, och jag vet att ni kollar, om jag gör denna marky matchupsen helt och hållet och avslutar den och lägger typ 30 minuter på denna, kommer jag få en 100k-spelare? Om jag inte får det så är det inte värt det. Så vet du vad, jag kanske inte ens borde göra det. Jag borde inte göra denna marky match. Jag gjorde marky matchupsen. EA, svik mig inte nu, baby girl. Jag lämnar in alla förutom Livakovic, vilket ändå är okej. Jag tycker att det är en win. Vi kör första paketet som jag öppnar själv. Elitpaket med blandade spelare. Kom igen nu. Ge mig en icke-walkout. Jag vill inte ha en walkout. Jag vill inte det. Jag gillar inte walkouts ens. Tack. Brahim? What the? Spelar han i Real Madrid? De har nog det konstigaste laget någonsin just nu. Och här har vi alltså ett paket med blandade spelare. Och det tar jag och skippar direkt, för det är ingen Ikeon, utan det är bara en silver. Ett litet elitpaket med blandade spelare. Det rullar av tungan som om jag vore Eminem. Jag vet inte. Så många random spelare. Nico Williams.
Han ser ut som någon från Beta Squad, men jag kommer inte ihåg vad han heter. På tal om det, kommentera vilka spelare ni tycker ser liknar riktiga, alltså influencers eller kändisar. För jag vill göra en sådan video. Jag har redan några som jag är säker på kan passa i den videon. Kommer vi ha tysk vänster, men vänsterback? Det är en kvinna, 100%. Nein, das ist deutsch. Oh, gewinn. Och McDonald's, du. Hazard, vad är Hazard någonstans? Eden Hazard finns väl inte på detta spelet? Okej, vi fick literally ingenting. Vi fick, alltså, vi fick en border, men ingen över 84 ur den marquee matchupsen. Så det känns lite värdelöst. Vi har dock ett säsongspremierpaket Nano. Det innehåller två guldspelare, men det kostar 10 spänn. Det här paketet kostar 10 spänn, det är ingen border än, så vi skippar. Vi får åtminstone en G-metall. Vlahovic, inte ens. Jag menar, ej, Fodder är Fodder. En av två ikoner på lån. Jo, Lame. Ja, och sen en hjälte också, Tevez. Varför är det aldrig Tevez Berbatov? Vem vill ha honom? Och sist men inte minst, en av två säsonger och guldspelare, 86+. Ah. Vet du vad? Hej då. Om ni vill se mig öppna dessa paketen, då måste ni tumma upp denna videon just nu. Om vi får 1000 likes på denna videon, då gör jag det. Men med det sagt också, jag började inse att vi kanske inte får någon bra packlag denna videon. Men det skulle jag ändra på. För som tur var så hade jag gjort 42 stycken moments poäng på detta mainkondot. Och som ni ser här, och som jag öppnade i förra Pyro of the Glory avsnittet, så kostar ett sällsynt guldspelarpaket, alltså ett 50 pack, 60 poäng. Jag behöver 18 poäng till. Alltså 18-åringar, eller ni menar, det är literally bara typ dessa två. Det är jättebilligt, jag gör dem direkt. Det kanske tog typ en halvtimme av mitt liv, men till sist så fick jag det. Ah! What? I literally got 60 poäng! This is epic! Min broder i Kristus, i hela Kristus, ärligt talat, om detta inte är Per-Olof, om det här inte är en ikon, rulla droppet! Om det här inte är en ikon nu, ärligt talat boys, ärligt talat! Van Dijk! Nej, min kamera dog! Ah, det är Trent, din fan! Trent, du är ett fint... Oh! Katarina Macaranio! Ah, hon kostar 1000, yikes. Beep, boop. Också. Okej, tack ändå Per-Olof. Vi ses på serien i nästa avsnitt. Vi kommer ut om några dagar. Men tills dess, boys. Nu så vill jag spela en match med detta mainlaget. Det kanske inte kostar exakt 1 miljon. Men det är förbasiken nära. Som ni ser, jag är nästan division 6. Vilket basically är typ division 1. Just nu i alla fall. So without further ado. Vi hoppar in i matchen. EA, vad jag älskar det. Ni är så himla bra! Klockan är 3 nu, mina vänner. Och det är alltså 8 timmar senare. Och gissa vad, boys. Det går fortfarande att spela matcher. Wow, vad bra. Så vi får göra så, vi spelar match med detta mainlaget i nästa video istället. Kolla nästa video, mina boysar och damer. Ha det så jättebra, Europa. Jag älskar er. Nu måste jag gå och lägga mig. Och ni borde också förmodligen sova. Ha det så jättebra, Europa. Puss och kram. Och glöm inte att likea. Hej då. Prenumerera för fan.